Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag trotsar vi det blöta novembervädret och jag tänkte vi skulle ta en titt på en tämligen robust fällkniv från Cold Steel. Cold Steel är ju ett amerikanskt företag utan vad jag vet egen amerikansk produktion, som ju är den karismatiska, kan man säga, Lynn Thompsons skötebarn från början. Det är ju sålt nu. Många befarar väl att det här klassiska företaget skulle tappa rejält i kvalitet. Och visst har man väl sett lite begynnande tecken på det. Det har kommit ut en del lite skräpaktiga knivar. Nu balanserar jag här så. Men i alla fall när det kommer till deras gamla klassiker så håller de fortfarande måttet. Idag ska vi som sagt kolla på en fällkniv, en riktig robust en. Det är SR1 Light. En rejäl rackare. Det är naturligtvis fortfarande så att man ska inte betonga med sina fällknivar, men en gång i tiden snöade jag in på att jag ville ha en fällkniv man kunde klara så att säga allt med. Och även om man nog inte ska betonga med så är väl SR1 en av de få som man i alla fall kommer i närheten av det med. Gör inte det här så att säga. Får väl hålla sig rimliga tjocklekar naturligtvis, och man får ju räkna med att bladet påverkas. Jag har inte gjort det hittills för mig dock, men man får väl hålla det till ett minimum. Den har ju Cold Steels triadlock som ju sägs vara det starkaste på marknaden. Den har ju så att säga en stopppinne när den går emot där också, vilket gör att man då kanske kan batonga lite mer med en vanlig kniv som förstör låset. Det är ju också självjusterande det här så. Men
ska man batonga med en kniv, fällkniv, så är det väl en sån här då, men man ska ju inte det. Det går i alla fall, och jag har inte märkt något bladspill alls. Jag har hållit på med den. Cool stil uppfattas ju av många som lite macho och kanske väl taktiska. Men har faktiskt riktigt många riktigt bra knivar. De är som sagt kända för att ofta göra riktigt robusta saker som tål att användas. Och tittar man på produktionen så går man på de som är gjorda i Taiwan eller Japan. De har även haft produktion i Italien, men det vet jag inte om de har längre. Men Taiwan och Japan är väl de finaste. Så är de riktigt bra gjorda. Går man ner och kollar på de rent Kina-tillverkade så får man väl kanske passa sig ibland. Men överlag riktigt trevliga knivar. När det kommer till täljning så påverkas den naturligtvis av att den har så himla grovt blad. Den är väldigt tjock bakom äggen, så det blir ju inga superfina, men det är knappt några curls överhuvudtaget om. Men visst funkar det väl lite grann. Men det är ju en ganska bastant och klumpig kniv. Hittar man lite torrare träd så går det faktiskt att få till lite curls med den också. Så visst, den funkar. Absolut, men den är väl ingen dröm att tälja tinder med. Eller featherfix. Matlagningsmässigt är den ju också ganska grov, men funkar ju. En grov kniv, den fungerar ju mer som en yxa när den kommer in i sån här hård mat än att skära, men funkar hyfsat. Som sagt, den splittar ju lite mer som en yxa än skär som en kniv ibland. Men så är det ju med de här synnerligen grova bladen. Vi tar lite spesa på den när vi håller på här. Stängd längd är 137 mm. Öppen är den 238 mm lång. Och bladet är 102 mm långt. Bladtjockleken är 4,8 mm, så riktigt rejält. Och vikten är 196 gram. Lite storleksjämförelser. Här är Ontaris Rat No. 1. En stor kniv, men fortfarande lite mindre än SR1 Light. Ska man komma upp ungefär samma storlek så har vi Carnifex från CRKT. Lite mindre, men och framförallt så är den ju lite tunnare i bladet. Men närmar sig samma storlek i alla fall. Det är riktigt stora knivar. Den enda jag har som egentligen har samma storlek, det är nog Kanseps Helx. Den är riktigt rejäl, men även den är ju lite tunnare i bladet. Jämför man med lite fastbladare så har vi här Gerber Strong Arm. Lite större men ganska lik. Och den som kanske är mest lik men lite lägre blad då, det är ju Mora Garberg. Men storleksmässigt ganska lik. Eldstålsmässigt så har den en ganska vass rygg. Så det funkar bra. Jag vet inte hur jag ska komma åt det här utan att välta allt.
När det kommer till ergonomi är det väl kanske inte den bekvämaste kniven i världen, men den funkar hyfsat. Man kan ju även choka upp lite här fram på den om man vill. Är ju egentligen en tvåhandsöppnare. Den har ju det här triadlocket som är en form av backlock eller lockback. Går ju att flippra upp med lite svung på grund av det tunga bladet, och går även att enhandsstänga med en viss teknik där man hejdar den lilla icke-vassa delen av bladet med fingret. Funkar. Stålet i SR1 Lite är ju ett 8 CR14 MOV. Det är ju inget man hurrar över direkt, men förut sa man i alla fall att 8 CR var första av de här kinesiska bokstavsstålen där man i alla fall börjar få ett någorlunda stål. Jag har ju jämförts med 440C, även om det kanske folk har backat lite på det, men ett stål som duger i alla fall, inget att hurra över. Och det är det som håller ner priset på kniven. Värt att nämna är att SR1 Lite har Cold Steels beryktade stenhårda och tajta pocket clip. Så här får man kämpa både för att få i den och ur den ur fickan. I stort sett tycker jag nog att Cold Steels SR1 Lite är en riktigt trevlig kniv att ha med sig i skogen. Om man nu till exempel vill ha en fällkniv och en liten yxa med sig istället för att ha en stor kniv. Tål riktigt tuffa tag får man ju säga, och jag har inte märkt att den har påverkats när jag har haft den ute och använt. Man ska ju dock vara medveten att man ska inte batonga med fällknivar, och det är klart att bladet kan påverkas. Jag har inte märkt något i alla fall, och som sagt en kniv som tål riktigt tuffa tag. Inte den snyggaste i världen, men en riktig brukskniv. Och en kniv jag absolut rekommenderar. Cold Steel SR1 Lite alltså. Finns ju även Cold Steel SR1 med finare material i stålet. Den springer dock iväg i pris ganska mycket. Så härligt med Sverige. Det är så ljust så länge på vintern eller hösten. Ja, det blev ju becksvart här, men jag tackar i alla fall för titeln för den här gången. På Cold Steels SR1 Lite. En trevlig kniv. Jag hoppas att vi ses nästa gång igen i skogen. Hej hej!